Hur viktig tycker du en sån här typ av träbyggnadskonferens är? Jag tycker att det är väldigt viktigt och jag tycker det är framförallt en väldigt bra timing nu. Därför att nu händer det mycket inom det här området. Det pågår en industrialisering där man använder trä i nya fabriker för att bygga på ett mer industrialiserat sätt. Bostäder och lokaler, och det finns en ny teknik som man använder på flera sätt också. Som gör att man kan använda mer av virket än tidigare. Och i det läget så är den rätta frågan, har vi de rätta reglerna för det här? Finns det andra sätt vi kan stödja den här utvecklingen som är väldigt positiv för att den bidrar ju till lägre klimatutsläpp och lägre kostnader för att bygga? Och det skapar jobb ut runt om i hela landet istället för bara i storstäder. Du talade under ditt föredrag också om att digitaliseringen och byggande hänger ihop. Mm, det gör det. Det är de företag som nu använder en mer industriella metoder för att bygga. De använder sig ofta också mer av en digitalisering och utnyttjar den nya tekniken som robotar och automatisering också. Och det tycker jag man ska ta fasta på. För att klarar vi att vara först och ledande inom det här området, då kommer vi också att kunna använda den tekniken och den kunskapen till att driva internationellt de här frågorna och exportera svensk kunskap och svenska bostäder i framtiden till andra länder. Så att byggande trä inte bara en råvarufråga utan också kompetensfråga? Handlar också om att bygga svensk konkurrenskraft och se till att vi internationellt är med och ledande. Det borde vi vara eftersom vi har råvarorna, vi har kunskapen. Och det gäller att använda det i större utsträckning.